Välkommen tillbaka till adventskalendern i Hertsökyrkan. Och advent är ju slut, för nu har vi kommit fram till juldagen som är Jesu födelsedag. Och jag ska berätta lite mer om det, men först tänkte jag få påminna om hur vi hade det här med granen. Granen som är en bild för livets träd som växer i paradiset, i himlen dit vi sen får komma. I granen hänger vi livets frukter, våra pumlor. Och de vill påminna oss om att Gud ger oss livet och ger oss läkedom och tröst. Änglarna som vi hänger i granen kan få påminna oss om att Gud har låtit vakta livets träd i Edens lustgård. Änglarna är budbärare mellan Gud och oss människor och skyddar oss också lite grann när det behövs. Kyrkklockorna. Gud kallar på oss. När vi hör kyrkklockorna och alla som bor nära en kyrka hör ju kyrkklockorna på söndagarna. Det är som att Gud ropar på oss, kom till mig och var tillsammans med mig. Och när vi har kyrklockorna så är det som att vi också ringer på Guds dörr och säger, bing bong, nu är vi här, får vi komma in. Och sen har vi flaggorna, för Jesus sa, gå ut i hela världen och gör alla folk till lärjungar. Och evangeliet, det glada budskapet, det ska spridas. Inte bara i Israel, inte i Sverige, men över hela vår jord. Och sen har vi herdestaven som var en hyllning till Jesus. Den är vit för att Jesus var syndfri, den var röd för att han blödde för oss och dog. Den smakar av pepparmint. Och det är Jesus sa, jag är den gode herden. Och det är en herdestav. Och vänder man den upp och ner så har vi giet för Jesus. Men vad har vi mer där då? Ja, vi har ljusen. Och nu har vi ett levande ljus i granen. Och där får man vara lite aktsam. Nu för tiden har man ju mest bara elektriska ljus. Men Jesus sa, jag är världens ljus. Så om man håller sig nära Jesus så kommer man att se vart man ska gå någonstans för att hamna hos Gud till slut. Och sen har vi hjärtarna. För Gud älskar oss människor så mycket. Och den känslan att älska, den har vi ärvt av Gud. Och skapelsen älskar Gud. Och vi hörde berättelsen, legenden om spindeln som räddade Jesus från att bli dödad. Och vi har glittret i granen som påminner oss om att skapelsen också älskar Gud. Men idag är det alltså juldagen och den dag som vi firar att Jesus föddes. Äntligen är den här. Och vet ni, jag har fött två barn. Och när jag hade gjort det så satte vi in annons i tidningarna och berättade att nu har vi fått våra barn. Och det är en underbar nyhet. Och jag tror nog att alla föräldrar kan känna samma sak. Man vill skrika ut över hela världen. Och jag tror också att Gud var glad när Jesus hade fötts. Men det fanns ju inga tidningar då. Utan det han gjorde, det var att han skickade en ängel till några herdar som vaktade sina får om natten. Och ängeln fick berätta att nu har den här speciella personen, den blivande kungen, fötts. Och sen var det jättemånga änglar och de sjöng tillsammans. Men som om inte det räckte så tände Gud en stjärna på himlen. Och vi hänger ofta adventsstjärnor i våra fönster. Och det är som påminnelse om den här stora stjärnan. Som syntes starkt och lyste klart även bort till andra länder. Så vi har mycket med oss från Bibeln. Och många sätter en stjärna högst upp i granen. Och den kan se ut så här och den kan se ut på många olika sätt. Jag brukar ha en stjärna i min gran. Men en del, de sätter änglar i sin gran högst upp. Och det här, så ungefär kan det se ut. Man stoppar en ängel högst upp. Därför att ängeln berättade ju för herdarna. Men Jesus föddes för att bli kung. Han skulle inte bli kung på jorden, mer än i människors hjärtan, men sen kung i himlen. Och nu är den här väldigt liten så den passar inte på den här granen som vi har här. Men det här är en spira, en kungaspira. För kungar har ofta en spira. Så en del väljer att sätta en sån i granen i toppen. Och en del, de sätter en liten babys. Och nu har inte jag någon sån som man kan stoppa i en gran. Men det här är ju en liten porslins Jesus. Man ser glorian här. Och en del väljer att stoppa ett barn högst upp. Jag misstänker att det var ganska många som fick julklappar igår. Och så är det ju när man har
ja, men det är julafton eller när man fyller år och har kalas. Men idag är det Jesus födelsedag. Och nu lever ju inte han här på jorden. Så vi kan ju inte ge han några presenter. Eller kanske vi kan det. För i psalmboken som är kyrkans sångbok, i psalm 428 så står det så här. Och nu måste jag läsa innantill så jag inte säger fel. Ingen välkomstgåva kan jag bära fram. Om jag var en herde gav jag dig ett lamm. Om jag ägde skatter skänkte jag dem visst. Nu får du mitt hjärta, Herre Krist. Så hela julen handlar om att Jesus föddes till jorden för att Gud ville ställa till rätta det som gick knas med Adam och Eva och som sen vi bara har fortsatt att göra dumheter. Så många fel för så många tusentals år. Men vi har en möjlighet att få leva tillsammans med Gud efter det här livet. Och det är någonting som vi kan se fram emot. Så om man väljer att vara tillsammans med Gud redan här och nu, ja, det är som en present. Då har vi gett hjärtat till Jesus. Men nu är det dags att läsa julevangeliet. Det ska jag läsa ur Lukas kapitel 2. Och det här känner säkert många av er igen. Jesu födelse. Vid den tiden utfärdade kejsar Augustus en förordning om att hela världen skulle skattskrivas. Det var den första skattskrivningen och den hölls när Quirinius var ståthållare i Syrien. Alla gick då för att skattskriva sig, var och en till sin stad, och Josef, som genom sin härkomst hörde till Davids hus, begav sig från Nazaret i Galileen upp till Judeen, till Davids stad Betlehem, för att skattskriva sig tillsammans med Maria, sin trolovade som väntade sitt barn. Medan de befann sig där var tiden inne för henne att föda, och hon födde sin son, den förstfödde. Hon lindade honom och lade honom i en krubba eftersom det inte fanns plats för dem inne i härberget. I samma trakt låg några herdar ute och vaktade sin jord om natten. Då stod Herrens ängel framför dem och Herrens härlighet lyste omkring dem och de greps av stor förfäran. Men ängeln sa till dem, var inte rädda, jag bär bud till er om en stor glädje, en glädje för hela folket. Idag har en frälsare fötts åt er i Davids stad. Han är Messias Herren. Och detta är tecknet för er. Ni ska finna ett nyfött barn som är lindat och ligger i en krubba. Och plötsligt var där tillsammans med ängeln en stor himmelsk här som prisade Gud. Ära i höjden åt Gud och på jorden fred åt dem han har utvalt. När änglarna hade farit upp ifrån dem till himlen sa herdarna till varandra, låt oss gå in till Betlehem och se det som har hänt och som Herren har låtit oss veta. De skyndade iväg och fann Maria och Josef och det nyfödda barnet som låg i krubban. När de hade sett det berättade de vad som hade sagts till dem om detta barn. Alla som hörde det häpnade över vad herdarna sa. Maria tog allt detta till sitt hjärta och begrundade det. Och herdarna vände tillbaka och prisade och lovade Gud för vad de hade fått höra och se. Allt var så som det hade sagts dem. Ett gott budskap, verkligen. Vi får inte glömma att öppna den sista luckan och det ska Nadja få göra. Sådär, varsågod. Den är lite pysslig den där nämligen. Den är lite specialare. Så, och här ser vi ju stallet med den heliga familjen. Josef och Maria och barnet och lite änglar och så. Och vad var det nu Gud gjorde då? Ja, om du öppnar den sista luckan där. Så ser man att han tände ju den här fantastiska stjärnan som lyste upp så att till och med det syntes till andra länder. När jag var barn, då brukade man hänga strutar i granen. Och de här strutarna togs ner i mitten på januari kan man väl säga. När det var julgransplundring. Men jag tycker det passar bättre. För vad har man på kalas?
Vad brukar man ha på kalas, Nadja? Ganska mycket gott, va? Ja, kanske tårta och bulla och fika och godis. Och jag har en strut här som jag ska ta ner. Och den här struten är fylld med fiskar. Godisfiskar. Vill du ha en godis? Ja. Mm. Fiskar är lite speciella. Därför att om man säger Jesus Kristus, Guds son, frälsare. Och så tar man första bokstaven i alla de orden och säger det här på grekiska. Då säger man ichthys. Och ichthys, det är fisk. Och så att de här orden, de blir en fisk. Och när de första kristna förföljdes och var rädda för att bli avrättade, dödade, då kunde de använda fisken som ett hemligt tecken mellan varandra. Så att de kunde se, är det någon som är vän eller fiende. Så fiskar tycker jag passar bra. Så nu vill jag önska en riktigt välsignad jul till er alla och hoppas att ni får en riktigt skön julhelg. Och nu ska jag ta karamellen också. Tack för att ni har tittat på min adventskalender. Ha det så bra. Hej då!